Du behöver lödkolv och lödtenn och krokodilklämmor, plattång, avbitare, kolvputsull och putsmedel. Det kan löna sig att vara två, en håller i och annan löder. Men håll inte i var som helst för det blir hett. Följ ordningen på uppgiftspappret, men det kan löna sig att fästa ledningarna till stereopluggen först. Gör det klart för dig vilken sida är komponentsidan och vilken sida är lödningssidan. Där fäster man krokodilklämmor på komponentsidan. Komponenterna till vänster är för nära kretskortet. De ska ligga lite längre bort från det, som i vår krets. Lödning är precisionsarbete. En rätt sorts lödning ser ut som en liten vulkan. Och tennet ska inte rinna vart som helst. Ibland lönar det sig att smälta tenn på kolven och föra kolven till stället som man ska löda fast. Till slut knipsar man av de här ändorna. Den kortare av dem är minus och den längre plus. Här syns nu lödningssidan med lödningar som ser ut som kanske små vulkaner då. Och här är komponentsidan med krokodilklämmorna fast. Strömledningarna som består av en enda koppartråd var svåra att få fastna i lödningen. Att böja dem hjälpte lite. Det spelade ingen roll vilken väg motstånden låg. Och den här processorn är känslig sen, så var försiktig med det.